alla, jag vet inte hur många det är som tittar just nu. Alla ni 12. Det är jättetrevligt att ha er här. Vi är i game nummer 2 mellan de här två. Högst upp till höger. Han är ingen mindre än Word. Yeah. Mot. Den här gången Terran. Men han är fortfarande Geling. Jag vet dock, jag tror inte jag kan skriva. Nej, jag kan bara skriva till Observer. Sorry guys. Jag kan bara få den. Jag whispar till han. Nej, jag kan inte skriva. Jaja, sak samma. Vi har... Åh, vad är detta? The probe. Detta kommer han bara scouta. Eller kommer han hitta på någonting? Nej, det ser ut som att han bara kommer scouta helt enkelt. Det är inget roligt än så länge. Men intressant. Gling vinner första matchen. Och väljer att byta ras. Men... Intressant val, minst sagt. Gateway på väg ner för Ward. Barack och gas på väg för Gling. Jag tror inte faktiskt han körde random. Jag är inte säker. Gjorde han det? Jag tyckte han pickades. Ja, han kan respe... Jag tittade kanske inte så noga på det. Han kanske körde det ändå. Allt är möjligt, allt är möjligt. Det var ganska intressant dock. För, ja, om man tittar på replay står det alltid vilken ras folk spelar. Om det skulle vara en replay där någon är random, tänk så hade han inte blivit samma ras när man tittar på replayen efter. Det hade varit ganska intressant. Det kan hända, men det hade ju... Det var coolt. Ward har tagit båda sina gaser. Antis Quorum på väg att bli klar. Tech Lab för Gling först. Ingen Reaper alltså. Det är helt enkelt att bygga en tidig Marauder antar jag. Nej, han startar Stim. Och det är väl ett klokt val. Stim, ganska viktigt för Terran. Ganska viktigt. Mothership Core. Visst, nej, vi har aldrig sett Mothership Core förra gamet när det blev lite fint hänst där så tidigt. Men vår Mothership Core på väg. Warp Gate också på väg. Och med baracker här. En klar, en på väg. Titta på Unit 7, vi har 20 probes. Mot 18 SCVs. Mothership Core är klar. Kommer vi åka ut och scouta med den? Kanske göra lite harassment också. Mothership Core är en väldigt bra unit för Protoss just nu early game. Både för att liksom scouta i alla matchups i stort sett. Och för att kunna alltid få lite damage gjort. För jag menar en så här tidig unit som flyger och gör damage är ju bra i varje matchup. Även om Terran har Marines. Vilket Ward har, så har han inte så många av dem. Han har 3 stycken. Ja. Plocka första marinen, förlorar en hel del sköldar dock. 4 marines är ut och det kommer inte Mothership Core kunna göra så mycket. Nexus är plantas för Ward här. Än så länge bara en extra gateway. Robotics facility också. Väljer att gå för. Concussive Shell är också på väg. Concussive Shell före Combat Shield. Ett intressant val. Gate på väg att bli klar. Vi ser 2 sentries i basen vid Ward. Jag förlorar inte sin stalker där Ward. Aldrig bra som Protoss förlorar en av sina tidiga units.
mer än de andra raserna. Jag menar, det är aldrig på floden. Åh, oh, Concussive Shell är alldeles strax klar, men han hinner inte få iväg ett skott med den på. Stalken kommer faktiskt kunna klara sig iväg. Det gäller dock för Ward att kunna stoppa den här pushen. Det är en ganska tidig push, men den har Stim. Den har Concussive Shell. Den har inte Combat Shield-lock. Gateways har Ward. Han har två. Bara, han har en tredje på väg. Robotics har sittit in. Immortal är på väg. Men den är fortfarande 15 sekunder från att bli klar. Forcefield kan han göra här, för han kan blocka av. Och kan vänta. Ja, han forcefielda. Vänta. Immortalen kommer kunna bli klar. Och den kommer kunna komma hit för att försvara. Du ser Porn. Ja, alldeles strax redo. Eller nog med energy för Photon Overcharge. Det ser inte ut som Gling kommer kunna göra jättemycket med den här pushen. Han har mycket units dock. Han har väldigt mycket units. Släpper forcefieldsen. Photon Overcharge är igång. Ah, fast han har bara gått i en forcefield än så länge. Immortalen gör väldigt mycket skada. Men är det tillräckligt? Många sentries går ner i den här fighten med Photon Overcharge gör väldigt mycket skada. Jag tror inte Gling kommer fortsätta med den här attacken. Det kommer han göra. Zellos hoppas in en stalker. Photon Overcharge fortfarande igång. Går in en jättelång stund till. Men han går ju rätt in i Immortalen. Immortals. Så mycket skada av den där marauden. Hej då med dig. Och Gling poängterar att det var ganska fel attack från han. Nu har vi en liten push. Har vi någon pylon för Ward ute? Det har vi faktiskt inte. Om inte kunna reinforcera den här armén så snabbt. Och helt enkelt bara klina upp. Ta det lugnt. Skaffa ett War Prism. En väldigt smart val här från Ward. War Prism kostar ju liksom som två pylons. Men jag skulle ju säga att den är mycket mer värd än två pylons. Med tanke på att den kan faktiskt röra sig. Den kan flyga. Och den kan droppa cellot till motståndarens Mirror Align. Det är alltså ett dumt val från orden så länge. Titta på upgrades. Vi har upgrades än så länge för vår Terran. Vi har plus ett armor på väg upp. Reward. Okej, okay, tre cellot som sentry faktiskt i den här War Prison. Kommer följa med här nu. Vi har Twilight Council på väg upp. Reward. Får se vad han väljer att gå från den. Kommer han gå för charge? Kommer man gå för Dark Templar eller kommer man gå för High Templar? Jag skulle inte tro att vi ser Blink. Så det är därför jag väljer ut det alternativet. Blink's Natural är snart klar, men den här doppen är på väg. Blink har ju en armé för att försvara detta, men den är inte i Mineralinen just nu. Och Ward är riktigt smart. Kan han faktiskt droppa Sentryn för att forcefielda rampen? Men jag tror inte han kommer göra det. Han kommer inte hinna dit. Nej, han försöker force-feedla in SCV-na, men misslyckas lite med det. Han får fortfarande en hel del damage gjord. Han plockar upp och han dödat sex workers. Inte alls dumt skulle jag säga. Vi ser att det är charge, eller cellot legs som är på väg. Och vi ser två pylons vår placerar i Glings Mineral Line, men de kommer inte göra så mycket nytta. Ward in med droppen här igen. Kunna plocka några mer civis. På en, på två. Och nu ser vi... Åh, War Prismen. Så kommer klara sig. Tether Archives också på väg för Ward. Det går hårt för tecken just nu. Och just nu kan vi väl säga att han har råd med det. För han har en supply lead på ungefär 50. Hans 3D Nexus är också på väg ner. Han har helt enkelt så många workers. Det är 20 SCVs mot 54. 55 nu probes. Och där War Prism har faktiskt varit väldigt värt. Vi ser totalt 8 workers har blivit döda. Till ingen kost alls. Jag menar till lite shields. Okej, den här cellot. Okej, två cellot har tagit lite health. Lite damage. På, innanför sköldarna. Men ja, fortfarande. Det har varit väldigt, väldigt värt det. Han har placerat sina armé här uppe just nu för att få svar om han
placera den här dock, inte i mineralinen. Men droppet kommer inte kunna göra lika mycket damage, ser det inte ut som. Kommer droppa cellot sådana här nu, men marinesen är på plats. Innan försvarade dock. En cellot går ner, två går ner. Orprismen klarar sig. Och Sentry klarar sig också. Vilken tur för Sentry. Det hade varit hemskt att se. Det är aldrig roligt att se Sentry stå, för Sentry är egentligen ingen stridsunit, tänker inte jag det som. Det är typ som en liten spellcast. Egentligen borde han ha typ en trollkast-hatt på sig. Jag menar, vad gör han mer än force field, hallucinations, skölden? Jag menar, mer än det så kittlar han ju bara mot sådana. Se, fyra cellos hoppas in här. Kommer han droppa centrin? Nej, han lämnar cellot. En armé med, jag tror han måste vända här nu. Droppen än en gång på väg in. Och observerna kommer också kunna se. Ingsam med. Centrin droppar än en gång. Och han får faktiskt en väldigt bra force field där. Och cellosen kommer kunna göra väldigt mycket skada. Jag ser väldigt många workers gå ner just nu. 13, 14, 15. Och vad gör Gling till detta? Jo, han säger, screw min bas. Jag ska döda din bas. Men jag tror att Ward har någonting att säga till mot det. Han säger, storm. Och helt enkelt så ser vädret inte så bra ut för Gling just nu. Ward utjämnar serien till 1-1.